Aktieutdelning som investerare då älskar man. det. Och jag tänkte att Vi ska ta kika lite på hur stor påverkan har det faktiskt på börsen och på aktiekurser. Så att vi, vi kör lite grafmaraton. Vi Jag börjar jag började kika på svenska börsen över senaste 100 åren. tillbaka, Nämligen bestämt 1901. Så långt fick jag tag på aktiedata med hjälp av Riksbankens arkiv så då har jag indexerat börsen till 1, 1901 och sen då det vi ser nu är mörkblå linjen börsen exklusive utdelningar, alltså hur den har gått exklusive utdelningar. Och det har varit en bra period i och med det är 100 år, lite mer än så till och med, så att, nog har det gått upp. Men vi har haft perioder av ganska hög inflation och ibland låg inflation. Så det är också vettigt att inflationsjustera det här. Så det är den lite ljusare linjen och då har jag tagit hjälp av SCBs inflationsstatistik. Så att om vi inflationsjusterar börsen exklusiv utdelningar, då har den nått ungefär 10. alltså 10 dubblats under den här perioden. Vad händer om vi kikar med utdelning? Då? Det är en logaritmisk skala, så att, men du noterar att det har ju blivit en ganska stor förändring. Tar vi börsen inklusive utdelning så är ju grafen än mer starkt lutande uppåt. Men även om vi nu inflationsjusterar ner det här så har det ändå gått otroligt mycket bättre. Tusenfaldigats under ja, de här över hundra åren. Så om vi slänger på de båda då inflationsjusterat, exklusiv utdelning och inklusiv utdelning så märker vi att över en sån här lång tid, vad är det nu? 118 år i princip ja då har det ju gett väldigt, väldigt stor skillnad. Och den är som sagt logaritmisk. Hade jag inte gjort det, så hade skillnaden varit än mer dramatisk. Vi kan också ganska visuellt se att börsen har legat negativt om du plockar bort all utdelning över en väldigt stor del av tiden. Bara för att vi har haft en ganska, grov, grov, men ganska stor inflation över den här tiden. Men om vi lägger på utdelningar så kompenserar det där väldigt, väldigt mycket. Det här är ju effekten av att utdelas och sedan återinvestera, den så kallade ränta på ränta. Sen är det inte så jättekul att bara kolla börsen. För att, visst, det kan man köpa argumentet att börsen har gått bättre med utdelning. Det är inte så konstigt. Men hur stor påverkan har det på enskilda bolag då? Ja, men om vi tar och kollar. Telia som ett exempel. Den gråa linjen här är aktiekursutvecklingen. Den som köpte Telia vid börsnoteringen där år 2000. Då kostade Telia 85 kronor. Telia har aldrig kostat 85 kronor sedan dess. Alltså 19 år senare. Du ligger fortfarande back på dina Telia-aktier. Men det är exklusive utdelning. Har man återinvesterat den här utdelningen, ja då ligger det ju faktiskt 20 plus. Nu är inte det jätteimponerande avkastning över en sån här lång tid, men likväl stor skillnad från att ha legat ungefär då procent minus till en faktiskt positiv avkastning. Så Telia är ett sådant exempel där aktiekursen har stått väldigt still men utdelningar har kompenserat. Tar man ett case som Investor, investmentbolag, det största det många äger. har gått väldigt bra. Aktiekursutvecklingen har varit jättefin. Sen år 2000 så har aktiekursen stigit med över 200%. Så du har ju dubbel, du, äh, dubblat dina pengar. <går> Konstigt sätt att förklara det, men det är över 200%. Du fattar vad jag menar. Lägger man på Utdelningen... Ja då går vi upp till 500 avkastning över den här tiden. 300 procentenheters skillnad genom att återinvestera utdelningen. Det är lite nyckelordet. här. Tar vi Ytterligare en sån här som inte är imponerat jättemycket. Holmen, äh, pappersbolaget. Aktiekursen stått i princip still. Inte varit så här supernegativ, men har stått i princip still de här senaste 19 åren. Så att aktien har inte gett mycket mer än 20-30 procent. Men tar du utdelningen, för det här är ett stort, fint kassaflöde, positivt, eh, väl lönsamt bolag som har kunnat dela ut jättemycket. Lägger du på aktieutdelningen så har du en avkastning som börjar närma sig 300-400 procent istället. Nu är det här några exempel, jag tar fram de som poängterar min poäng, men det blir verkligen visuellt tydligt hur mycket utdelningen påverkar, och framförallt när man återinvesterar den, över ett långsiktigt sparande. Jag tror att du var lite övertygad om det, men var du bara lite så är du ännu mer övertygad efter det här klippet. Se till att få igång diskussionen också. Hur använder du din utdelning? Nu står vi ju inför utdelningssäsong och vad håller du lite extra koll på just nu? Så får vi igång diskussionerna. Jag säger tack för mig Jag säger lycka till med utdelningsinvesteringarna.